Att skriva följebrev, alltså att skriva ett brev som följer med den roman man ska skicka in till ett förlag, det verkar vara ett stort hinder för många. Men det är inte så svårt. Det är egentligen ganska enkel psykologi som ligger bakom. Men det ska du få lära dig mer om snart. Innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Så, nu är vi redo. Många gör felet att skriva för mycket, skriva för långt. Tänk dig själv om du får ett långt brev eller får ett kort och kärnfullt. Vilket läser du först? Ja, du läser ju det korta och kärnfulla naturligtvis. Så skriv helt enkelt så, kort och kärnfullt. Du ska inte berätta för mycket om dig själv. Du ska inte berätta för mycket om romanen. Romanen finns ju där. Man kan säga att följebrevet fungerar som en löpsedel och som gör att läsaren blir nyfiken på dig och romanen. Berätta om dig, vilka intresseväckande saker du har gjort, vem du är, men överlasta inte och skryt inte. Och när det gäller din roman så skriv inte hela handlingen och hur den slutar. Överlasta inte med hur du har tänkt och vad det symboliserar. Nej, låt läsaren bli nyfiken på romanen. Ungefär som du skriver en baksidestext. Det här är huvudpersonen. Det här är det som huvudpersonen gör. Vad är det som är unikt med huvudpersonen? Om du gör andra unika saker är det också bra att lyfta fram. Till exempel om du blandar genrer eller om den här protagonisten är ovanlig på något sätt. Den gör saker som protagonister i den här genren inte gör. Och så förstås, lägg till ditt namn, din e-postadress, var du kan bli nådd. Och är det så att du inte gillar att svara i telefon så svara helst på sms. Nu är det dags för dig att göra en övning. Beskriv dig själv med max 20 ord så att den som läser beskrivningen blir nyfiken på dig och vill läsa det du skrivit. Beskriv sedan en roman med max 20 ord så att den som läser den här beskrivningen av romanen blir nyfiken på romanen. Du behöver inte ha skrivit den här romanen som du beskriver. Det kan vara en helt fiktiv roman. Nu fick du lite att bita i och att jag säger 20 ord det är för att jag vill att du ska försöka hålla det kort. Och 20 ord är ju inte alls mycket, naturligtvis. Det här är ju en övning som du gör för dig själv, så skriver du 30 ord eller 40 ord är det ingen som kan kontrollera. Men vill du testa det här mot mig så skriv det gärna i kommentarsfältet här nere eller skicka ett mejl. Mailadressen står också här nere. Det var väl allt. Hoppas det här gav dig någonting och att följebreven från din sida nu blir en sensation framöver. Lycka till med romanen och följebrevet.